Hej! De närmaste veckorna på den här kanalen kommer vara lite speciella. Vi ska nämligen byta studio och bygga upp en ny inspelningsstudio till Felix recenserar. Den kommer ha bättre ljussättning så vi till slut blir av med de här dubbelskuggorna. Och dessutom en ordentlig bakgrund så det inte bara är en kal vägg bakom mig. Här har vi det. Ja, det är ganska mycket större än det förra. Det är typ dubbelt stort. Här ska vi då ha en permanent recensionsstudio, fast med en snyggare bakgrund. Här inne misstänker jag att man måste sätta in någon form av ljudisolering. Ja. Det ekar rätt mycket här inne. Vi har ganska mycket jobb kvar att göra här. Ja, precis. För att det ska bli användbart. Precis. Det är definitivt bättre än det förra vi hade, så att det kommer bli en uppgradering. Utöver det så har vi bara burit hit alla grejer vi hade på det förra kontoret. Så det som återstår nu är ju att inreda. Men vi ska inreda det bra från början den här gången. Så det blir ingen sån här efter 12 månader. Så gör vi lite grann. Utan ska se till så att det blir bra redan från början. Precis. Den här flytten kommer ta mycket av vår tid. Så därför kommer vi inte kunna släppa Felix recensera riktigt som vanligt i september. Det vi kommer att göra istället är att släppa 2 kortfilmsrecensioner 2 söndagar i rad, den 10 och 17 september. Så vi kommer fortfarande släppa Felix recenserar, men inte lika långa avsnitt. När den nya studien är färdig kommer vi dock inviga den ordentligt. I oktober kommer vi nämligen ha skräckmånaden för 6:e året i rad, och då kommer vi släppa 4 fullängdsavsnitt av Felix recenserar. Dessa kommer ut den 8, 15, 22 och 31 oktober. Alltså 3 söndagar i rad plus Halloween. Vissa år har vi haft problem med att hitta tillräckligt många filmer för att fylla hela skräckmånaden. I år är dock problemet att vi hittat alldeles för många. Vi har typ 10 värdelösa filmer vi tror kan bli riktigt bra recensioner, så vi kommer bara att välja ut de allra bästa. Vill ni veta exakt när vi kommer släppa Felix recensera eller våra andra videos, så är det bara att spana in släppschemat som finns länkat i beskrivningen, så ses vi i nästa video.